Nu kommer det. Okej. Bara hålla inne B så kommer man komma in i hyperdrive. Medan man flyger. Den där bilden på Batman känner jag till. Det där var inte så roligt. Hon lät inte så glad. Eller lugn. Och det är den här banan som är ganska svår att undvika minikits på. Så jag måste ta det extremt lugnt. Larmet lät lite i takt med musiken. Hoppas inte vi får samma misstag igen. Nu kan vi skjuta. Ja. Yeah. Ta det försiktigt. Så jävligt obehagligt. Att man måste vänta. Ja, boy! Men vi måste vänta någon enstaka sekund till. Nu kan vi skjuta. Skjut inte något annat. Okej. Okej. Ta det försiktigt, din kamrat. Vänta. Nu. Yay! Okej, nu får vi ta det lite lugnt. Men de myllrar överallt och vi måste sikta rätt. Vi måste skjuta dem här, men jag vill inte ta minikits. Men de kommer ju fan flygandes överallt, så jag måste vänta mellan varje dörr. Vänta. Jag fixade sen en pearl, men ingen minikit. Tur. Oh ja, yes. Nej, flyg inte runt. Jag träffar ju för fan minikits. När kommer helikoptern tillbaks? Aj då. Alltså, helikoptern kommer aldrig, men... Är det för att jag gjorde Citizen in Pearl? Jag har liksom stått här och väntat på att den ska komma. Bara för att jag måste veta när jag ska skjuta och inte. Men det är fritt nu, tror jag. Just nu när jag fick Citizen in Pearl så försvann den nog.
Men det är fortfarande inte ren kontroll här, för de här ballongerna får jag inte skjuta, för de har min kit i sig. Men det kommer fler och fler hela tiden. Och när jag dödar de här, det låter det... Och det gör mig lite nervös. Om jag har samlat någon minikit. Ja, boy. Nej, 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 nej. Träffa inte. Nej, flyg inte runt. Fuck it up. Okej, den får vi behålla. Vi får ta två. Fuck. Fem då. Ja, så minsann, där fick jag fem. Det gick inte att undvika minikit som jag trodde. Okej, men det här, den här guldgrejen, den är minikit-relaterad. Så den får jag inte låsa i. Vad sa han? Kom. Wait, kan vi flyga över här? Det är som att man, det är som att vi står uppe på en rymdfärja eller något. För i rymden finns det ingen gravitation. Då färdas man, då svävar man runt. Power suit. Nej, inte suit. Aj, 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 aj. Yes, box! Jag är... Nej, jag kan inte prata sådär. Åh, oh, nej, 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 nej! Nej! Förkyven, kom igen. Aj, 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 aj. Okej, dra den. Boja! Okej. De här är också minikit-relaterade, de här kanonerna, men jag måste ändå döda dem. Aj, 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 aj. Yay! Det värsta av allt är att jag fick hälften av alla minikits. Det var skitsvårt att undvika dem, seriöst. Nej! Nej, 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 nej! Jag visste vad som skulle hända. Så. Stålmannen måste ha blivit försvagad helt. Oj! You all right? Yeah. Being that close to the kryptonite we can be. I don't think I can fly yet. Illa! Nu kan vi inte flyga.
fungerar roboten fortfarande? Och är en katedral. Crash landing. De här kamerorna är verkligen jobbiga. Eller konstigt beteende.